Ja.
Il Cavaliano Rampante, vilket italienska för den lilla stegrande hipsten. Det är alltså Ferrari-tema i år. Ferrari, detta legendariska varumärke som vi ska lära oss mer och mer om under hela dagen. Ja, då har vi alltså en bilpresentation. På scenen, på baksidan av slottet, och det är en Ferrari Testarossa. Jag får se här om Jan klarar av. Njuta mest av här, det är ljudet. Det är ett fantastiskt ljud här alltså. Ja, här är ju riktigt ordning på det. Det innebär att man fick bagaget, så du får ju ändå plats med lite i bagaget. Som du har. Ja, jag har både kärnor och jag har spirit. Du är en riktig angiofil, kan man säga det? Det kan det här, va? Det är klart att så många år med läget, det tar slut. Vi pratar om 49. Det var ju bara det måste man göra. Du som är duktig på det här med engelska bilar, jag vet det är en sån där ständig fråga som dyker upp i bilkretsar. Man kan ju fråga en expert nu. Och så hoppas vi att vi får se den andra bilen någon gång. Ja då, det går det. Det här är bra. Hör du det tågen nu? Jaha. Ja. Gautier, han som hästen. Ja, han men jag tänkte jag ska ha
PG Engbom.